Oj. Plöjer allt i sin väg. Skalar han. Det här är det bästa jag har haft, tror jag. Förstör din bil, ja. Ja. Det är ju roligt. Stäng fönstret. Ja. Kom igen, Jonas. Jävla flin. Ja, det är mycket det. Grejen, inte alltid hålls på vägen. Jag håller på visst på vägen, så länge bilen funkar. Vad fan är det vi gör på vägen? Vad hände nu? Gick hela jävla... Vad har inte hänt? Ganska hård. Men det går rätt. Jag såg det var någon stor sten som kunde rända bilen. Ja. Det är ju lindrigt. Kommer du åt i vägen? Ska vi köra på vägen då? Det är lugnt. Men jag tänkte där nere. Är det vi 87 år där? Ja, ja, ja. Men det drar ju lite grann där då. Ja, det är bara 60 kronor då. Varför kör du inte så här till Vikstället? Ja. Kolla stenen! Helvete, Kenny! Filma på sidan!